Sons of the Forest, bästa website, hej! Hey. Vi är mitt i natten här och håller på att bygga på vårt hem. Och jag höll på att skicka över massa logs och sen så såg jag att det där. Jag vet inte om du ser det som jag ser. Vänta, vad är det du snackar om nu? Kolla på andra sidan vattnet här, ska du se att vi har lite bekymmer. Jag tar upp mina goggles här. Vänta, ska se. Det finns en hel del varelser som vill oss illa. Så vi måste nog ta död på dem här nu innan vi fortsätter med någonting. Och sen så ska vi ju bygga lite. Vänta, ser du många varelser eller är det två munnar typ? Två munnar plus några till. Och jag fick slut på shotgunskott nu märkte jag. Så det här är inte bra. Oh my god, han ville någonting. Okej, hur mycket shotgunskott har du? Mängder tror jag. Okej, bra. Vi måste fan döda de här. Alltså, för annars kommer de att döda både Virginia och Kelvin, tror jag. Ja. Och då hade jag inga mer skott i shotgun, alltså. Fan, den här lever länge, alltså. Okej. Jag kanske hypade upp det mer än vad det var, men det kändes farligt i stunden. Men, Aha. Vi är ju mitt i att hålla på att bygga vårt hus här. Och du kan ha hittat ett sätt. Det funkar kanske inte fortfarande, men att vi får mer logs här. Jag kan fortfarande testa, vänta. Om jag tar två logs och sen gör så här. Nej, det går inte. Vänta, i mitten gick sist. Ja. Jo! Stopp! Stopp! Är du säker? Ja, jag är säker. Vad är du säger? Det räcker! Är du säker? Jag är säker. Okej. Ja, så vi har fått ganska många logs här. Så mellan avsnitten så har vi ju... Alltså inte byggt på huset utan byggt runt huset för att lagra stockar. Så alltså, vi har byggt väggar här. Och byggt upp väggarna för att vi ska kunna bygga huset. Då tänkte vi att vi kan väl bygga det här huset då nu. Bygga klart det. Vi har ju oändligt med logs typ. Så why not just build it? Men det första, det allra första vi måste göra är att få tag... Eller att fixa taket här, ja. Right? Ja, jo, exakt. Och vi behöver jävla massa plankor och vi behöver stabil tak. Och det är det vi håller på med just nu. Stabiliteten. Stabilheten. Stabiliteten. Exakt. Vi fixar det först, sen lägger vi taket. Så vi försöker förstå hur systemet fungerar lite här. När vi ska lägga saker. Ja, nu har vi hela taket där uppe. Vi behöver stödpelarna på sidorna. Vilka stödpelare? De här diagonala pelarna här borta. Okej. Okay. Right. Vi behöver en till sån. Jag bara ta någon av här nere. Ja, nu kan vi ju bara plocka de här väggarna. Ska ju inte vara här egentligen. Ja. Sådär, så av någon konstig anledning så lyckas vi ju ta bort den här stocken här uppe. Det ska inte gå egentligen tydligen. Okay. Nu kan vi ta bort... Det där. Ja, det går på den här sidan. What? Och jag tog bort allt det där nu. Oh. Jag är inte säker på om det är bra innan vi har lagt taket. Vänta, vi måste ha upp taket. Jag ska bara hoppa upp på den här stocken här. Ja, okej. Okay. Vi ser. Där har vi... Och vi kan välja om vi ska en trappa eller plant. Så plant ska det vara såklart så. Ja, precis. Exakt, så men, där vill vi lägga över hela. Så vill vi lägga taket först innan vi tar bort... Jag tror det. Men är det inte bättre att vi ser att vi har formen utan stöden på något sätt innan vi lägger golvet? För att sen kanske vi lägger golvet så bara, oj, vi fick inte bort det här. Ja, jo, exakt. Så kolla, här kan jag ta bort de här. Det beror lite på hur det fungerar, men... Ja, oj, förlåt. Men de här kan vi ta bort, och den kan vi ta bort. Ja. Men den här... Går inte den kan vi inte ta bort. Vi måste bygga om det här på nytt, tror jag. Ta ner allting. Där. Där uppe. Den. För det enda vi behöver är ju en diagonal här uppe nu. Åh, ja. Jag kunde ställa dit den! Oh my god, let's go! Så nu är det bara att placera golv här då. So, and that's easy, because we have a lot of stocks. Så, och sen så. Vi är väldigt fokuserade här nu när vi bygger, men vi vill att det ska bli väldigt bra. För vi är väldigt bra. Vänta, nej, inte där. Så, och sen så. Och sen så. Fan vad det kommer att bli snyggt här. Alltså det är ganska liten yta inne. Du är liten yta där inne. Vi har jobbat hårt. Alltså vi, där inne får vi ha liksom hyllor, säng, sådana saker. Och sen plats med typ
tre hyllor eller någonting i en säng. Och sen är det hör vi mer. torkställen sen får ju fortfarande vara ute, tänker jag. Oj, vad fan hände? Vad tog jag bort för grej här? Ja, torkställen borde vara ute. Annars torkar du inte. Nej, precis. Det har jag ju sagt hela tiden. Nej, vi måste få över lite mer stock här. Okej, jag löser. Ja, det var en sak som vi kanske inte har förklarat här för de som tittar. Att vi kan ju faktiskt nu... Vi hittade att från linbanan, om man skickar över stockar och det finns en sån stockförvaring, då kan de landa dem automatiskt där i. Det är ju nice. Mm. Alltså här, om jag har fattat det rätt, så ska jag nu kunna göra så. Nej, jag hade... Kan du göra någonting med dörren? Så här, titta. Jaha, du menar inte någonting med dörren. Jo. Oh. Fan! Alltså du kan låsa den. Ja, nu kan du inte komma in. Oh my god. Det är bra för att så att det inte kommer in några kannibaler medan vi är borta. Eller hur? Kan kannibaler komma in i vårt hem? Kannibalerna kan... Kanske det, jag vet inte. Ja, det är ju låst för fan. Jag kommer inte in. Jag kommer inte in. Vänta, kan du låsa upp där inne? Det kan du där. Nej, jag kunde inte där utifrån. Nu kan vi gå ut. Men fan, vi har vi... sånt på alla dörrar så att vi kan låsa dem ifall... Vet in du... case of emergency. Ja, vi borde fan göra det. Men vet du, nu har du en uppgift. Du ska planera ut hur vi ska ha våra hyllor här inne. Och så här och på andra sidan. Ja, precis. Det är ganska tight med plats. Alltså. Verkligen. Men det kanske är det bästa vi kan få till här, jag vet inte. Eller? Så här. Om du pressar den här hyllan lite närmare här. Eller kan du... Ja, du kan lägga den hur som helst. Ja. Om du försöker få plats med två hyllor här. Sida till sida. Oh, så... Då kan vi skippa och ha den här längs med väggen. Och sen... Så liksom. Ja, exakt. Då kan vi ha den längs med väggen också. Ja, det kan vi. Vi kan ju ha. I så fall får vi plats med... Ja, då får vi plats med sju hyllor. Vilket är mer än vad vi hade innan. Yay! Improvement! Improvement! Alltså, vi försöker bosätta oss i ett bibliotek här. Det är där det handlar om. Ah! Kelvin! Eller Elvin! Kelvin! Vi måste rädda Kelvin! Oh my god, what? Det är clownslang, clownslången, slangen! Akta dig, Kevin! Clownslangen? Skjuter med shotgun. Han är ju för fan under marken. Fattar ingenting. Akta dig, Kelvin! Hur fan kan jag säga åt dig att fly, eller? Oh my god, vad fan är den gör? Vänta. Den är fast här under marken ju. Ah! Den studsade till mig. Oh my god! Fan, hur ska jag kunna träffa den då? Oh shit! Oh my god, nu är den här. Hello? Oh, jag måste ladda om. Holy crap. Oh my god! Hur kan den ens göra så här? Hur fan ska vi döda den då? Du dog den, eller? Jag får ruskigt pansen. Ja, ruskigt pansen. Ja, vad kunde det? Ja, här. Nice. Det måste ju få typ fem ruskigt pansar av den här. Den är ju aslång ju. Mm. Jag får bara ruskigt pansar och sånt. Jag har jättemycket sånt. Borde slänga av på hyllan. Ja, nej, vet du vad vi kan göra? Vi kan göra en skyltdocka. Så kan man klä... Jo, men det är sant. Man kan det. Så kan man klä den. Det är asnice ju. Fan. Vårat hus ser ut som ett jävla timmermagasin. När man kommer och går här. Alltså, jag älskar ju så här. Tänk om det här vore verkligheten, liksom. Och så bara såhär, vi borde lägga av oss grejer. Och du bara, vet du vad man kan göra? Man kan ta och göra ett, liksom, en skyltdocka, liksom. Bara, det är verkligen liksom rätt inställning. Titta! Har du gjort en skyltdocka? Ja, jag börjar med pinnar. Ja. Ah, där. Ja, vi har inte lägga av pinnar delen här. Kan du lägga på den? Så. Nu, hur fan funkar det här då? Är du säker på att det är en skyltdocka? Det är kanske bara en fågelskrämma. Nej, den här hette skyltdocka. Den får stå där, en skyltdocka i alla fall. Men du, vi... Nu, just det, vad fan, jag tänkte säga, vad fan var det jag höll på med? Jag höll på att riva hyllorna och så såg jag att den här clownslangen kom och skulle döda Kelvin. Så, nu river jag hyllorna. Borta!
Ja, här är presenning. Borta. Oh, här låg det lite mer C4. Kan du se den här presenningen? Eller finns den? Ja, nu ligger en massa skit här som folk har droppat bakom. Så, nu får det fan räcka alltså. Ja, det. Vi har byggt ett hem. Vi har en lykta. Vi har lyktor. Ska vi sätta dit lite lås på våra dörrar ifall det är så att... Det kan vara. Så den har ett lås. Den här, jag ska ta fram min pinne. Så ska vi se. Nej. Okej, den ska vara där. Och så ska vi ta pinnarna. Och så sätter det ser ut som en affär typ som inte det. Det är perfekt ju. Så. Men jag trodde faktiskt att vi skulle, att det skulle hunnit bli vinter nu. Ja just det, du sa dag 30 va? Eller vad var det? Ja, jag vet i och för sig inte vilken dag det är, men... Men hur kan vi se det på något sätt? Day 30 är det nu. Jaha, ett riktigt byggaravsnitt här nu som vi håller på med. Borde vi göra en försvarsmur runt... Ja, egentligen borde vi göra runt ön, men... ska vi se, hur fan, vart är den då? Där försvarsmur. Man sätter ner massa stockar bredvid varandra och sen ska man hugga spetsen. Och är det allt? Sen, ja, sen kan man sätta... Vi ska se. Jag sätter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stockar. Sen sätter man ett stöd bakom. Vi kan ju testa här borta. Vi borde bygga en försvarsmur runt... Här går. Varför bygger vi inte en försvarsmur runt här? För det är här de har kommit och slagit på. Är det du som börjar pissa nu eller börjar det regna? Jag tror det är du som pissar. One eternity later. Åh, nu hade jag ju inget tyg på mig. Och ska gå in och hämta tyg. Ja, gaten är öppen. Jag tänkte sätta lite... gå ut på bron en gång. Oh my god! Det är som att vi håller på att skapa vår egna sol här inne. Jag trodde att det höll på att explodera. Att det långsamt sprängdes när vi... Men det är ju, det är mysigt här inne. Jag bara ser du ingenting när du går ut. Det ser ut som att det brinner. Ja, det är, I like it. Okej, ska vi sova nu? Och sen så kanske vi kan gå och bara gräva någonting mer innan vi säger tack och adjöken. Ja, jag verkar. Godnatt! Jag sparade. Det där är min säng. Ja, förlåt. Jag tar den ändå. Du ser ju det där uppe, eller? Va? Jag tror jag byter säng om det går bra. Ja, jag sa ju det. Det är min säng där. Åh, nej! Var? Du är ful. Mm. Och det är inte det enda som är... Kolla under dina fötter. Men det är is, eller? Snö! Det är snö. It is snow time. It's no time for snow time. It's Christmas time. Ja, okej, så det betyder att när vi sover en natt till sen... Då kommer det vara is. Så våran försvarsmur kommer inte göra någonting. Just det, det kommer bara direkt vara is. Det betyder att vi måste fylla på vår flaska. Ja, det är en jättebra idé. Vi borde ju planera då. Nu har vi alltså byggt vårt hus precis som vi vill ha det. Vi kommer säkert förbättra det med några mer saker. Men det är ändå ett fungerande fungerar det nog kanske att ta i. Det är ju för fan snö på plankorna här. Jag vet inte hur det går till. Men är det snö på de här plankorna för dig? Ja, här är det snö. Och här är det snö. För mig är det bara snö i den här som når taket. Det kanske har snöat in genom fönstren eller någonting. Jag vet faktiskt inte. Men då måste vi nu. Jag ser till att låsa bakdörren här. Du, den här dörren är livrädd. Vadå? Den darrar jättemycket för mig. Ja, inte för mig. oj, hur är det nu? Inte så. Så jag tar och sparar. Ja, tackar. Ta lite piller med mig ifall det skulle gå till skogen. Kaching. Och så kan... Hur fan ska vi låsa sista dörren? Kan vi ju inte låsa. Nej, men det behöver vi inte, för vi är inte här. Då kommer ingen vilja sno någon. Nej, det är sant. Det är alltid så. Lämnar man lägenheten, då ska man inte låsa.
Då är ju... nej, precis. Var kan vi gå då? Vi har ju ett inte ett blue keycard. Har vi någonting mer att gräva? Har vi fler såna här gröna grejer? Ja, där vi kan gräva är ju vid golfbanan då. Är det enda stället? Det är en bit dit, men du glömmer. Vi har ju för fan en linbana upp till berget. Jag vet ju vart linbanan börjar, så vi kan åka linbana upp till berget. Åka från berget ner till där vi ska gräva and live happily ever after. Men det finns, jag åkte från fåtölj disappointment-grottan upp till dig. För jag gjorde ju en extra linbana upp till dig när jag hade dött. You remember? Oh, ja. Den åkte ju aldrig jag, nej. Nej, precis. Så bara vi hittar till fåtölj disappointment-grottan, då tar vi oss upp på berget. Mm. Och det men vet du vad den är? Jag är ganska säker. För att vi går liksom hitåt. Så jag tror det är häråt. Ja, det är det. I remember. Men där finns det också något mer grönt. Så det kanske är något annat grävställe som vi har glömt där. Vi bara rör oss dit. Vi går förbi 3D-printern också. Ska vi... Är det väl lika bra, eller? Ska vi printa mer enterhakar, tänkte jag säga. Men... För den är bara rätt över här. Här, nu missade 3D-printern. Eller är du bakom mig? Jag är exakt bakom mig. Du höll på att gå in i gruvan så jag kollade i ögonen och du bara, hallå, du missade 3D-printern. Fan, det här var nice. Gå runt med hagelgeväret med fucking flashlight på. Perfekt. Okej, enterhakarna. Yes, jag fyller på med lite sås. Mer sås. Hade inte så mycket sås. Jag lämnade sås kanske hemma. Gjorde jag det? Nej. Det la jag aldrig av mig. La du av dig sås hemma? Nej, jag har med. Okay. Jag tänkte att det var ingen idé att lämna av sås. Nej, jag fattar lite också. Två stycken? Ta dem. Jag tog ju några. Så. Ja, då kör vi en till då. Yep. Vet du vad, medan du håller på med det där och fixar och tar dem där, så ska jag bara kolla här så att inte vårt kort funkar. Alltså det är ju en blott keycard-dörr här, så jag tänkte jag bara... Just det. Testar och ser. Jag vet, det kanske funkar med kortet. Fungerar? Nej. Tyvärr. Det fanns ingen maintenance-dörr här. Nej, det gjorde du inte. Jag mindes fel. Jag hade inte några rep på mig. Jaha. Men vi kan hitta vägen. Yes. Jag kanske har rep. Okej, okay. Men jag såg en annan sak här. Jag tror upp till vänster så var det ju en grej. Eller var till höger kanske den med. Som jag kommer ihåg. Om du kollar här. Mm. Det fungerar! Ja. Men vadå? Var det här blue keycard? Nej, jag vet inte. Det såg inte så jävla blått ut när jag tog fram det, men... Men det var det blue keycardet? Ja. What the hell? Eller så, ja, så vi kom in här. Eller, jag vet inte. De här zombiesarna in här. Eller så är det liksom... Ja, han är väl död. Han blev väl zombie här inne kanske. Men så... vårat alltså, maintenance-kortet kommer alltså in i de blåa ställena. Ja, tydligen. So we know that. Ja, då får vi väl kolla här då vad som väntar. Ha. Eller det är lite gym här. Det är ju lite trevligt. Ja. Och det är lite, vad fan är det? Slem på backen. Det står några som håller på och gymmar där borta. Vi kanske inte ska störa dem direkt. Ja, det är lugnt, jag snor deras kläder. Vad fan är det för slem? Du är. De har slämmat fast folk i väggarna. Ha! Vem? Av en bebis här. Aj, jag försöker få fram min makete. Det är slem, ja. Äckligt faktiskt. Oj, oj, man kunde bada här. Mary Breeder och allting, oh my god. Ja, men nice. Ja, det är Mary Breeder. Dog. Prosit. Tack. Jag tror det här slemmet som gör dig... Ja, jag är allergisk mot slim. Vad fan, ny hantverksritning är tillgänglig i förråd, står det nu.
Zipline rep. Ja, jag har inte gjort ett rep än. Va? Jag vet fan. Åh jävlar vilken... Men vänta, det fanns ingenting där längst bort, eller? Nej, jag trodde det såg ut som om man kunde gå ut där först, men jag kunde inte. Eller? Nej. Nej. Det här var bara... Åh, shit, kolla, vi har en pool med flamingos. Nice. Ja, men det måste ha varit en sån grej. Och några unga som leker i poolen. Dumma robotdammsugare. Det här stället är ganska stort. Liksom. Det är ominous, liksom. Ja. Men vi kanske får snacka med de här. Hallå, vet ni vem man ska snacka med om man ska skaffa ett gymkort, eller? Ja, det är ju nytt år och sådär. Man vill ju börja träna lite, va? Fråga om de har några erbjudanden. Så. Har ni några erbjudanden? Mm. Ja, han blev tyst väldigt snabbt. Vet du vad det första jag tänkte var nu när jag såg den här delen? Jag bara, fan, varför är det lava på väggarna? Men det var inte lava. Det är bara någon relaxation-avdelning, spa-avdelning här. Ja, du, Bumbi, du måste checka in här. Ja, jag vill ha ett, så här, ett gymkort. Okej, vänta, jag ska bara knappa in det på datorn här. Ska vi se. Det är med en konstig receptionist som har på sig hud. Nej, men jag ska bara knappa in det på datorn här. Mm, ja, så här. Så, nu tror jag det kommer in i databasen här. Du vet, datorn är lite seg ibland. Ja, måste skjuta igång den lite. Det står att vi har slut på gymkort. Okej, men då tar jag bara spa-avdelningen. Ni kan skicka faktura sen. Ja, okej då. Men kan vi gå vidare genom spaet här kanske? Ska vi gå upp på de här trapporna kanske? Ja, vi kan gå upp varsitt håll. Da-da-da-da. Da-da-da. Jag sitter fast. Fan, vilken svårt var det var. Åh, de har till och med sån här bar här i mitten. Så här. Ja, det här är lyx. Det ser jag det. Ja. Men alltså, ändå borde det ha varit folk här. Eller för att... Ja, det måste ju varit öppet för det är ju folk här. Finns ett mejl här. Var? Oh, det här är den lappen som säger varför allting, alla mails är utprintade. Varför inte säger all digital communication to be printed out. Do not leave digital communication on any devices or any score. Okej. Okay. Jaha, det har faktiskt undrat bara varför skriver folk ut mail för? Ja. Så ja, där hade de väl en bra anledning då. Och det var väl game developer som tänkte det med bara, ja, hur fan ska vi förklara att det ligger papper här? Liksom. Är det ett hål? Nej, det här är ett båt. Eller, ja, nej. Men du, titta här. Här är ju något blått keycard. Testa du nu då med ditt. Nej. What? Det går inte. Är du säker på att det var ett blått keycard? För på din dörr så var den här grön. Ja, men den blev grön när jag använde den. Det var blå först. Ah. Jag såg också genom väggen här att det var en hand. Det är de vi vill gå in i den där dörren. Ah. Men här verkar det ha varit någon jävla fest alltså. Titta. Han har ju rockat fett. Åh, jävlar. Tack med alla pengar. Ja, alltså jag hade ju dött för att se den här konserten. Ja. Ah. Det var väl det han gjorde, Agis. Ja, alltså jag hade kunnat äta en hel gitarr för att se den här gången så här. Ja. Jag hade svalt musiken bara, verkligen. Jag hade inhalerat tonerna. Jag hade konsumerat det bandet. What? Ja, vänta, jag fick upp en gitarr och jag tänkte inte ens på det. Va? Vad fan? Den låg där på golvet, eller på baren tror jag. Här kommer jag inte heller in. Det är ett blått keycard. Men hade inte du ett blått keycard? Oh wait, måste vi ha flera keycards? Tror du det? Har du förbrukat ett keycard? Men då måste du kunna använda ett då. Eller, eller kanske inte då om vi spelar på samma server för att det ska funka. Här är ju folk. Har ni haft det trevligt? Här är ett keycard! Gäst! Gästnyckelkort! Gäst keycard! Ja. Ja, för här tar klubben slut. Här kommer vi inte vidare, verkar det som. Det är en... Ja, kanske vi kommer in här då. Här finns en lapp. En natt. Ja. Okej. Okay. Hank, after searching the entire facilitation, despite having much more important tasks to be focused on, we have managed to locate the golf clubs. Unfortunately, the golf balls still elude us. What the f... Okej. Okay. Varför snackar de bara om golf? Jag fattar inte heller. Men ska vi testa då och se ifall vi kommer in här? Med det här kortet. Mm. Ja, det gör vi. Så vad är... Hur fan, varför ska en gäst komma in i ett sånt här rum?
Det är frågan. Det här är typ datorsalen. Ja. Och här fanns massa resin. Och här fanns hagelbussar. Jag fick picka in, ja, skena till någon. Var det till hagelbussan? Var det till hagelbussan? Jag vet inte. Och här har vi fått ett testamente. Oj, det var väldigt mycket pengar. Om man ser. I leave to Virginia Puffton if they shall survive me. 578 miljarder 534 miljoner 827 miljoner 95 dollar. Så om vi plockar med henne hem sen så kommer hon ärva det. Och sen kan vi slå ner henne och ta pengarna. Ja, that's how we get rich. Okej, okay, så det finns en till sak kvar att kolla här nere då. Och det är ju in till vänster här då. Om vi kommer in där. Men det här är inte ett hål eller? Nej. Det är en mark. Åh, oh, man kan faktiskt se. Någon har grillat här typ. Ja, det är. Det kanske skulle vara eld liksom. Så det var lite fint runt omkring. Men vill du testa här nu då? Du tog väl keycardet också? Oh my god! Vart fan leder det här ut nu då? Hej, hej. Det är från. Wait, jag måste ladda om. Han blev skjuten. Jag vet inte vem. Nej, det var ju lite konstigt faktiskt. Jag hörde ett skott, jag såg dig hålla i en pistol, men jag såg inte vem det var som sköt. Ja, du vet. Ska du inte ha lite ruskigt pansar här? Jo. Här. Vilken resa det blev ändå, va? Vad fan, här låg det ingenting. Jag trodde det skulle ligga någonting där. De där... Ja, vad händer här egentligen? Alltså? Vi ska se. Hur fan ska jag sikta utan... Alltså, använd en pistol på dem istället. De verkar ju dö av ett pistolskott i huvudet. Gjorde han verkligen det nu? Nej. Ja, min till höger gjorde han. Ja, så. Nu så. Ja, du tog den. Ja, vi tog varsin nu eller? Nej, jag tog din. Okay. Jag bara kolla vilken du tog för. Oj, den står upp här nu för mig. Okej, okay, den här. Ja, tar vi den här. Jajamensan. Jajamensan. Då fixar vi detta. Dagens jobb klart då. Och vad är det som väntar... Här i det mörka rummet. Det var ingen där i alla fall för jag sköt. Du, jag tänker att det här läskiga rummet och den här utgången, det är någonting som vi får kolla nu. Jag trodde att faktiskt jag skulle avsluta det här, men nej, jag lurade er. För att jag tänker avsluta här. Så det var tyvärr all tid som jag hade för Sons of the Forest idag. Vi kommer utforska lite mera kanske då i nästa avsnitt för att se vad de här olika sakerna leder till. Och sen så kanske vi bygger ännu mer på huset. Vi får se. Tack så mycket för att ni har kollat på det här avsnittet av Sons of the Forest. Vill ni se mer så får ni gärna gilla, prenumerera och kommentera vad ni tycker och tror och tänker och så. Och vill ni se allting råmaterialet oklippt så kan ni klicka här uppe och komma till Stamsites kanal och bli medlem där. Eller så kan ni klicka här uppe för att se allting från första början. Eller här nere för att se The Forest, alla avsnitt och alla säsonger. Tack så mycket för att ni kollade när vi spelar och vi hörs nästa gång. Bye bye! Hej då! Hej då!